Rita kartan är en bra bedömningsövning. Man tar ett ganska detaljrikt område och markerar vita fält på kartan. Alla eleverna får en karta och färgpennor och gärna också ett skrivunderlägg, en bricka eller en bok. Det eleverna nu ska göra är att gå runt i området och färglägga de vita fälten med de karttecken som finns i det området. En utveckling av den här övningen är att eleverna får rita egna kartor. Man tänker då ut ett område som är 50x50 meter och som är ganska detaljrikt. Det vill säga innehåller ganska många olika karttecken. Om området inte har tydliga gränser så kan man mäta ut det med snitslar. Alla eleverna får sedan varsitt blankt papper och färgpennor. Och uppgiften blir då att under en viss tid rita in så många karttecken som möjligt på sitt papper.